Ja, vilka är obehöriga här? Där ska tinktemplet stå. Och här ska folkhögskolan stå. Och urfolkstempel. Bunten och sen du har tystat. Och sen du har dragit på bort och... Sen du ska detta raskat. Adi ska dra det. Skatteverket är ändå ett fotbolag. Thank you.
6, det är 70. Thank you.